undrar vart världen egentligen är på väg. Man märker för varje dag hur den bryts ner steg för steg. Det finns inget hopp för vår framtid om ingenting görs. Så människor som svälter får mat och alla vapen förstörs. Jag undrar hur världen ser ut om 100 år. Om jorden som nu utav liv består. Den kanske är död om de ej förmår att tala till rätta de sjuka med. Som ställer till krig och som tror att sen kan allting bli vackert och fint igen. Och sånt blir man fan tomme skräp. Det pumpas ut giftiga gaser och annat skit. Datorer tar över vårt jobb på våran fabrik. Genier och robotar styr väl snart hela vår värld. Till slut blir den vanliga människan ingenting värd. Jag undrar hur världen ser ut om 100 år. Om jorden som nu utav liv består. Den kanske är död om de ej förmår att tala till rätta de sjuka män. Som ställer till krig och som tror att sen kan allting bli vackert och fint igen. Och sånt blir man fan tomme skräp. Som föds kan man önska dem lycka till i en värld som ej vet riktigt vad den vill. Men det finns inget i livet jag hellre vill än att få se dem växa och få det bra. Trots allt kan det komma en vacker dag då alla kan knyta ett vänskapsband och utan förakt ta varann i hand. Då blir vi tillsammans ett enat folk och kärleken blir våran egen tork. En dag kanske drömmen blir verklighet och fred på våran planet. En dag kanske drömmen blir verklighet och fred på våran planet.